backa. Jag seriöst precis backade in bilen. För typ en minut sedan. Och han kan bara inte hålla sig. Eller hur, Tim? Va? Du ska se när jag ska klippa alla kablar till allting. Nej, klipp inga kablar till någonting. För då har vi problems. Jaha. Wow, chic. Ja, men alla verktyg fastnar bulten i. Ja, det är för att det är fel verktyg. Alltså. Wow. Men vi tog ju bort den här gången innan. Gjorde vi? Då får du kolla tutan. Nej, jag gjorde inte det. Jävlar vad kablar det gick här. Aj, aj, aj. Det där ska inte vi röra. Nej, det där, vi rör så lite kablar som möjligt. Men den här ska vi röra. Alltså hårdslangen som man tror att det trycker. Den där slangen är original. Är han blå? Ja. Fråga mig inte varför. Varför? Ja, jag vet inte. Varför? Jag vet inte. Att jag kommer förstöra den. Ja, men försök att inte förstöra någonting, för det är som svårt att hitta delar. Ja. Jag vet ju hur det brukar vara, men... Jävla rungsbil. Jag kollar på dig, så är det stjärn. Ska jag skruva här, var det platt. Batterier måste ju... Nej, de måste inte bort. Jo. Jaha, okej. Okay. Ja, de det måste... är saker under. Ja, men då åker det bort då. Det är sockerbitar, ja. Det här var. Till, vet, du vad det, vet du varför? Nej. För det där är förmodligen till blinkers som får gå igenom... besiktning i Sverige. Ja, men då har de klippt saker. Ja. Typ den här kabeln är jätteklippt. Vi... Säker på att den ska lysa. Ja, kanske för att den lyser original och sen ska de inte göra det nu. Whatever. Jag vill röra så lite av elen som möjligt. Ja, men vi måste i alla fall ta bort lyset. Ja. Den elen. Ja, den, vi må, det måste vi bort med, men det håller jag med om. Tack. Och grillen då? Mm. Okej! Okay. Gärna sätta den i 1000 bult, men vad gör det då? De kommer inte alls dras av. Men för, du ser, den här kabeln går ju bara ut till den här. Ja, precis. Och det är jättemånga olika små. Ja. Det är säkert för att du ska blinka olika takt. Ja, men han har bara kopplat in dem på, dem, på den här. Mm. Vad fan går den här till? Den kan inte gå till en vippbrytare. Nej. För från vippbrytaren går upp en 8 kvadrat kabel upp i brädan. Ja. Och antagligen så sitter någonting inne i brädan som blir någonting sånt där. Eller om man har bara tvinnat tejpa, det man vet inte. Nej, det är sant. Det borde vi... kolla. Det borde vi kolla, ja. Du har köpt epa-el! Ja, kul! Ja, det är åtminstone lätt att skruva lös så vi får bort alltihopa. Så det är bara att lossa den här och det här och bara ryck. Ja, i princip. Men ta bild. Ja, jag ska. Klipp ut den! Klipp inte den heller! Sluta klipp i min el! Jag tycker om att förstöra el. Ja, du måste... Nu ska jag ta bort dina jeepskruv. De har suttit fast en jeepskruv i taket. En? Nej, av 4-5 då. Lyktorna, taket. Allting var skruvat. Om det är en skärborggrej längst fram på den här, du kan ta dem här dit, men inte annars. Jo! Ja! Det är lugnt. De har gjort helt rätt. Original. Vad har du köpt en rostbil, Micke? Mm. Jag använder bara hylsan. Till alla. Ja, men det är bra. Hällde det. Vart är lådan? Fan, nej, vi är helt fast de här på lyset. Ja, det är nya. Ja, då tappar jag inte bort dem. Miguel? Miguel? Vad har du funnit in? Ja, jag hittade epigaste jävla elen i hela Sverige, tror jag. Det är lite mörkt. Ja, det är lite mörkt. Det är för att det är fel objektiv. Jag ber om ursäkt. Här är... någonting. Någonting. Det är bara en liten dosa med massa kablar på. Massa kablar. Massa kablar. Den är bara tejpat runt den. Som en jävla jummer. Här är två biltemar i län. Som... det är byglad. Är vi mellan varann. Ja. Det är förmodligen... någon blink, någon blinkrelä, alltså, eftersom det är två blinkersrelä förmodar jag. Nej, jag tror att det är för att motorn där uppe tar mycket och grejer, kanske kopplar via relä, typ vad det seriöst. Mm. Jag menar, det är ändå många motorer som ska snurra. Jo, det är det väl. Men... och starka lampor. Ja, kanske, vem vet. Men det mest intressanta är den här klumpen, som är två säkringshållare. Med kablar som går tvärs och kors och tvärs emellan. Kolla, det är fyra anslutningar på ena. Ja. Och... där inne har de suttit en jord med skärborr i golvet, men här är originala jordflinten. Som de också använt, men de har skarvat kabeln.
med samma färg. Så jag vet inte, de gjorde man för kort eller någonting. Här går också med kablar. Ja, jag vet. Men jag... det är typ normala kablar. Du var snäll. Ja. Det är ju... Är du beredd? Jag måste laga det där sen så jag... What the fuck? Jo, på undersidan. Typ. Kämpa. Under, han är burig. Ja, han är burig, men han är där. Och så kommer det in och lack. Lacken är bra, vet du. Ja. Grönt. Det, det där var inte så illa. Nej, det är helt okej. Det, det där kan jag leva med. Det är friskplåt. Ja, men då så. Är det friskplåt här då? Här uppe nice. Där med det. Ett, två. Ja! Det är en killpill för fan. Ja, det här är ju ingenting. Det är bara spackor. Det är vi bra på. Men varför är det spackor där då? För att det är en buckla här, tror jag. Någonting har hänt man, fan är ju... Har du sett hur skärmen går här inne? Jo tack, jag vet, jag har sett. Bra bil. Man var blöt under. Var lite, bara det här då. Det där är inte farligt och det här var mycket vind. Det där var, ja precis, det där hade kunnat ha varit riktigt illa. Nej. Nej, andra sidan är kung va? Ja, det är ingen märken eller någonting på han. Det är en jävla, jävla ärja typ. Förmodligen så är det någon por från insidan. Ja, kan det vara. Men det är det något mer hål? Nej, det är inte det. Det är bara det. Så du hade sånt här stort hål på hela bilen som är synligt? Ja. Synligt. Synligt, ja. Sen så imorgon kan vi... Ja, jag ska fixa tröskeln imorgon. Jag har inte visat någon tröskel, men det här är min tröskel. Det syns inte själva tröskeln, men jag kan ta med mig en bit av tröskeln ut här kanske. Ja, här. Kolla, här finns det tröskel. Kolla, åh. Här är tröskel. Men nu. Andra sidan är i ny skick jämfört med den här. Och det är helt... Här är någon som har försökt lyfta den i tröskeln. Jävla idioter. Micke, Lasse sa någonting. Vad säger du? Det där kan vara ett väck för att bli påkört här bort. Ah. Så när vi tar bort stöten så kanske vi får kika. Det skulle kanske också förklara varför typ stöten, bagageluckan ja, typ bagage är... Passa knappt. Nej, plus att den är uppenbart omlackad ja, som tidigare. Kolla, kolla. Det har varit lite ljusare innan. Och ja, den är inte slipad innan lack. Nej, nej, förmodligen här under så sket de väl i det. För de visste att rampen skulle sitta där. Det är från vi. Ja, de gör som vi. Grinningarna. Ja, jag vet. Det är längs hela luckan. Det är vi. Ja. Det är som vi. Det är som vi. Du gräver mitt hål. Jag gräver guld i en USA-bil. Vi har kommit fram att det mest troliga har varit krockad bakifrån på den här sidan. För att stöten är ju... På kameran syns det faktiskt bättre än i verkligheten. Eller gör det? Jag vet inte. De är uppenbart fel färg i vissa ljus. Och bagageluckan också. Bagageluckan är den här färgen. Mm. Under den andra lacken. Mm. Så de lackar bagaget, inte stöten. Kik. Här krockar. Är han kanske lite längre in här än man är där borta. Men varför i hela helvete sitter jordflätor överallt? Jag vet inte. Vet du vart de här jordflätorna satt någonstans? Nej. Avgassystemet. Den är fan längre in här än där. Visst är han det? Lite grann. Ah, ja, eftersom de vanligtvis sa kom-system och skit. Den här grejen, den är också bananas, för den är längre, definitivt längre ut här än man är här. För här ligger han emot den här grejen, och här får jag in finger emellan. Polisbil har brukats, ja. Ja, tänk om man visste vart... Om det gick, fanns något sätt att få reda på vart han hade gått någonstans liksom. Se vem som hade kört den. Eller vilka. Men vem var det? Vem var det som kraschade min fucking bil? Va? Jag har ingen pundarbil. Krockad pundarbil. Den här sitter normalt i fyra skruv. Ja. Och det är svårt att komma åt ja, den nedre. Och de är sönderbruten. Så ja. Man kommer åt dem över för de har varit lös med den här. Ja.
Vet du varför de har varit löst med dem där? Det funkar inte. Nej, förmodligen. Och eftersom det ändå var löst man en gång. Ja. Ja, vi kan bättre. Vi kan bättre. Vad säger du? Jag kommer på mig att få lösa den. Jag kommer på mig att få bort den här blasten ut. Hel. Ja, det är hel. Ja, det är det som är... Är det en skruv där bakom? Nej. Nej. Det var en skruv här och en skruv där. Det är okay. Allt. Ja, och sen var det bara... Ja, det tror jag på. Men... Det är brytmärken här sedan innan. Så testa smyga om in här då. Nej. Oh, fan. Kik. Jaha, det är sådana. Precis som Audi. Jag kan ju sådana där. De här vågar vi till med koppla isär för de olika färger. Ja. En hiss. Kontrollen upp och ner. Oh, nu funkar ju hur bra som helst. Hallå? Jaha. Åh nej. Åh nej. Jag tror det bara vi öppnar upp den här rengöran. Det är glapp i dosa. Ja. Det ligger på kablarna. Ja, men det är inte motorn. Motorn Nej. Är dyr så att... Ja. Hämta elektronikrengöring. Det har du där inne. Jo, jag ska se. Tagning! Vem fan popnitar ett handtag? Erik. Ja. Burka! Han har typ lossnat men ändå inte. Ja, nu har han lossnat. Nu är det väl någon länkage eller skit? Ja du, länkage, vilket starkt ord. Din snegrej ja, i hår. Ja, snegrej in i tår, har jag. Vilket håll ska jag slita åt? Jaha, ja. Ja, jag vet inte. Jo, åt... Ja. Men det är den här jäveln som har... Den ska ju inte ens ha någonting med någonting att göra. Nu. Mina håll i den här tryck lite. Ja. Eller? Nej, vi väntar inte Jocke för vi har ingenting. Det saknas en grej här. Ja, men den har jag här. Tydligen. Ja. Jaha, du fick med det hela. Ja, kolla. Ah, ja. Jag vet vad som är fel på det här handtaget. Niten här har gått av. Ah. Så han är... Ja, det har han. Men nu har vi ett nytt problem. Ser du böjden där är? Och den ska in där. Ska vi laga det här handtaget eller så är det lika dåliga handtag runt om? Man ska lacka dem. De ska bli svarta till det blir krom. Man hatar krom, jävla! Nej, okej då. De får vara krom. Nej. Nej, direkt. Jo, nu vill jag ha dem krom. Bara för att du sa sådär ting. Han håller in där, va? Jaha. Jag håller, vad gör du? Jag vill inte vrida ut den, men... Jaha, nu kan jag inte ens bada den. Ja, så. Fast problem är ju... Ja! Micke! Miguel! Ja! Miguel! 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 Men det är nog inte så här man ska göra, nej, men nu gör vi så. Och nej, nu är den höger, hur fan får vi in den? Det går bra nu, grabbar. Jag vill klippa lite grann med tången. Går du inte dra ner det där? Nej, jag fick pressa. Jag fick böja stagen för att pressa ut den och nu är den högre. Böj stagen. Jaha! Ja. Säg till om man ska böja lite till. Ja, vad har vi för alternativ nu då, kompis? Så ja. Nu är staget jävligt böjt, ska jag berätta för det här skapet. Jag känner bara, ja. Nu är han ju inne nästan. Ja, men tryck in då. Du måste hur på handtaget för att få in den. Ja, just det. Så! Varför passar han inte? Jo då. Det är väl att han måste ligga rätt, för annars tar det ju blått och grejer rätt. Ja, men jag höll tillbaka staget som det var. Det är... Jo, men handtaget. Ja, det är här fram det. Ja, han tar ju plåten i nedsidan. Ja. Ja, han skaver mot plåten. Den här svarta under skaver mot plåten. Men så, när man öppnar. Om jag håller i han så här. Ja. Vi får ta löst det igen och slipa av han lite. Slipa av plasten. Ja, precis. Ja, det handtaget ser inte likadant ut. Jo, här.
Du är säkert inte här där de har slipat förut. Jo, det är exakt där. De har slipat på det. Det är exakt där. Ja, det är. Ja. Men det är mycket som, det är mycket som måste skavlas. Ja. Jag börjar. Att du håller in handtaget så här, har du halva jobbet gjort. Jaha, så jag ska vara på andra sidan kniven. Ja, men det är väl en hel plåt i vägen. Ja, amerikansk plåt. Nu är det min tur. Ja, fan och döda mig. Vad duktig du är. Jävlar vad du täljer bra. Det händer ju ingenting. Slå sönder en ny kromen. Ja, men fuck. Ja då, det nötte till sig på en gång. Alltså vi fanns ju inte huvud. Du fattar att det är nya grejer vi håller på. Kik. Oh! Öppna bakdörren först. Varför då? Andra dörren är öppen på andra sidan, redan kolla. Kan du gå runt? Du har en lösning. Okay. Du börjar stager. Okej, nu då. Vad du som hade tagit ut den. Kan du gå runt så kan jag börja staga lite till. Vilket stag böjde du? Jag vet inte. Vad gjorde han? Ingenting. Vad går ens det andra staget till? Ja, sen... Nej, den här går en jävla påse. Böjde du till centrallås eller? Åh nej. Jag böjde fel stag. Nej. Jag böjde tillbaka till nu. Ja, det är jättelite som behövs. Alltså, ska jag försöka testa? För jag fick göra det rakare, för då vart det tydligen mer. Ja, det blir ju mer tjoppa. Den var ju gängande nere i kant, men jag gängade aldrig på den. Nej, men man hade ju antagligen att justera, men nu... Nu är det inte det. Men du kan ju inte vara sur, jävla fitt Micke. Nej, jag bryr mig inte. Det är bara centrallåset som kanske... Men det bryr jag mig om. Det är ju till den jag har. Ja. Men då spelar det ingen roll. Då har nog på en PM. Va? Det är ju bara till nyckeln jag råkar böjt. Jaha, ja men då så. Då bryr jag mig inte. Ja men då är det lugnt, då är vi chill. Ja, ja, ja. Är det lugnt mellan oss? Ge upp och börja vettetid imorgon. Ja. Typ, man får ju mest gjort på dagen för då kanske saker och ting är öppet om man behöver någonting. Men, ja jag vet inte om du har filmat men vi har ju typ i princip tagit bort allting som ska ta, eller vi har nog tagit bort allting som ska tas bort. Det är bara att djuren ska bort och han ska upp på pallbockar och det ska maskeras runt och massa sånt där lyx. Mm. Och vi fick ett till handtaget fram. Inga problem. Ja, efter lite slangar då. Bästa handtaget mellan bilen. Ja, det tror jag faktiskt på. Det är nytt. Redo för slip och spakel och lite svets. Eller mycket svets och lite av det andra. Jag vet inte hur vi ska filma imorgon då. Det är det vi ska göra. Imorgon, jag vet inte. Imorgon händer vi inte så mycket roligt egentligen. Typ. Timelapse sleep. Ja, men typ. Vi bjuder timelapse sleep. Försök att fixa en tröskel. Och två. Sen, ja, en och halv. Och sen sleep och sparkling cup. Ja. Kul. Tja, bloggen hörs imorgon. Micke? Micke? Vad är det för datum idag? Jag visste inte. 5 juni 2020. När kommer den ut? 6 juli 2021 kanske. Nej, kanske inte juli. Till dess borde vi ha tagit. Det här är ju inte det första som händer med den här. Det här borde ju vara bara de första avsnitten. Det här borde vara typ andra avsnittet. Ja, som släpps 2021 någon gång. Ja,
21 förmodligen, ja. Va, så, jag blir stressad över sig då. Men du kan ju inte vänta till luften med att lägga ut någonting. Ja, okej, jag skiter sak samma. Jag vill bara berätta att det kommer ta minst ett år att se någonting. 5 juni 2020. Ja, jag kan ju bort det. Nej, det gör ju det fan i. Då kommenterar jag.